Okej, fast nu, vi gick igenom det här förut. Förlåt att ni måste se det, men det ska vara mycket stelare. Så, där. Där är den. Inga höfter, bara rak kropp. Sidandutt heter det. Det kommer inte med. Eller kanske får in sidan, någon. Vi kanske får in någon, ja. Jag tror vi ska jobba på den lite och få den lite mer intressant. Ja, igen, lite för mycket axlar. Huh? Look alike. Ingen ser ut som Kodjak och Lore. Det är bara Kodjak och Lore som ser ut som Kodjak och Lore. Jag har hört Megan Fox, det tar jag som en komplimang. Åh, stark 4 plus i rätt ljus. Men jag har så många, jag kan inte välja. Aha. Ja, men samma här. Alltså, jag vet, det är så många, jag kan inte så många. Jo, det är mycket att jobba på, men någonting som vi kommer ha, det är ju kul. Ja, ah, exakt. Jag kommer ju ha kul i alla fall. Ja. Vet inte hur kul du kommer ha. Jag kommer också ha kul. Vi kommer ha kul. Ja. Har du en ful min? Nej. Här låste det sig tyvärr för Jasmin. Hon kan inte göra fult. Perfekt, då var vi klara. Det där var ju jättekul. Det var faktiskt jättekul. Det var faktiskt jättekul. Så det var en annan sån här TV-kaffa och jobbigt.